Sjasjabloggen! Ok. Hej hej, jag har försökt vlogga i ungefär ett halvår, men det har aldrig blivit så att jag publicerade det jag har gjort. Men nu tänkte jag i alla fall försöka vara seriös, som jag aldrig kan i och för sig, men, och visa mitt rum. Okej, det här är typ mitt sovrum. Så. Här ska det upp bättre tavlor, men de där får vara så länge. Här är mitt andra rum. Här är mina garderober. Och för garderoberna har jag ett par rullskridskor och en lampa där. Och en hatt och en väska där. Så. Och den andra. Jag vet inte vad som är grejen med att visa sina garderober, men alla andra gör det ju och då vill jag också göra. Här är jag igen. Här är min toalett, min tredje spegel och min fjärde spegel. Hej, hej. Vi ska inte filma mig förresten, här är en film av mitt rum. Alla brukar ju visa vad de har i sitt badrumsskåp, så det tänker jag också göra. Så. Jag vet inte om jag har en speciell ordning här, men jag har lite allt möjligt här inne. Ganska rörigt faktiskt. Och här uppe är typ allt med mitt hår och så vidare. Ja, jag vet inte hur intressant det här är för dig att se. Så vi går vidare. Här är mitt skrivbord. Med massa saker på. Här är en bild som jag tänkte lägga ut när jag ritade i helgen. Men som jag aldrig gjorde. Det kan se lite snabbt så i alla fall. Här är mina festivalarmband. Jättesorgligt att jag klippte av med dem. Men de var fula. Så där får de ligga. Här är ett kort fina från mig. De är så fina. Ja, här har jag bara lite saker. Så. Talar på Tannheim. Ja. Jag vet faktiskt inte vad jag ska säga mer. Jag har jättesvårt för att prata med en kamera när jag gör nu. Fast det är egentligen er som det tillfall. Ni borde förresten kommentera mer. Alltså, okej, det är jag som får skylla mig själv när jag lägger ut saker på bloggen. Men det är läskigt för att ni är så många som läser. Och att typ ingen kommenterar av alla som läser. Så det vore jättekul om ni slängde in en kommentar. Just det, glömde det här slutet. I know you love me.